Okej, vad ska vi tänka på nu då? Det är väl att man ska försöka hitta en inre känsla på någonting du vill göra en jojk till. Mm. Någonting som du tycker om eller någonting du inte tycker om. Eller om det är någonting du tycker som är här, kanske som är vackert eller... Det är så man gör jojk, det är sånt man ser som bildas en jojk. Det kan vara till en person, det kan vara till föremål. Men om Alex vill göra en till sin fru? Ja. Ja, fast nu känner jag kanske att det är du som får steppa upp. Nu ska jag vila lite och lyssna och njuta på när ni jojkar. Ja, men om vi säger så här då. Det som i renskötaryrket. Det tycker jag om så himla mycket så att det liksom brinner i. Som en eld i hjärtat. Mm. Och när den här jojken kom till då var jag var väldigt bekymrad. Jag visste inte om jag kommer kunna hålla på med renskötsel hela livet. Så jag var väldigt frustrerad och även väldigt rädd och sorgsen. Så då åkte jag upp på ett fjäll och så frågade jag helt enkelt rakt ut om kommer jag få ha kvar det här i mitt liv? Kommer jag fortfarande vara renan? Och så började jag nynna på en melodi. Det är så det börjar för mig. Och den melodin gick... Och sen så vill jag ha utlopp för den. Sen kommer tonen då. Det är första. Sen igen. Sen ska du komma ihåg allt det där. Nu ska jag juka hela. Du hör ju att det är lite sorg i den. Och så tar jag i väldigt mycket när jag gör det. Så det blir... Och kommer du ihåg melodin? Ja, more or less. Ja. Och mycket ur det är att som du tycker det låter, det är din... Alltså det är din bildning av jojken. Det måste inte låta exakt som mig. Desto mer man jojkar och är uppe i jojken, desto duktigare blir man ju. Mm. Desto mer finner man sitt inre. Hur känns det? Det känns väldigt bra faktiskt. Mm. Pröva och när du går ner där. Där hade du den. Där var det. Vi kör tillsammans. Ja, börjar du på den. Tack.